Världen är full av varumärken. Det mest kända sägs vara Coca-Cola, som nästan hela jordens befolkning känner till. Idag pratar vi inte bara om företagsvarumärken, utan lika ofta om personliga. Varumärket är ett resultat av de signaler vi sänder ut i form av kläder, språk, kroppsspråk, andra attribut, hur vi agerar på sociala medier och i verkliga livet och vad andra tänker och säger om oss. Ungefär på samma sätt bör man vårda ett företagsvarumärke. Man kan klä det i värdeord och anpassa produkter och aktiviteter så att varumärket stärks. Vad vore till exempel McDonald's utan Happy Meal och Big Mac? Har du funderat över vad ditt företagsvarumärke står för? Och hur det uppfattas på marknaden? Och hur du vill att det ska uppfattas? Oavsett om du har tydliga mål eller inte med ditt företagsvarumärke så är det en investering att jobba med de här frågorna. Allt blir tydligare. Och vet man själv vad man vill så är det lättare att förklara för andra. Kontakta mig så hjälper jag dig att sätta målen. Välkommen!